om vi väljer på svenska. Jag och Mattias Oké, vi kommer från Chalmers. Från en avdelning som heter Construction Management and Engineering. Där vi jobbar med digitalisering. Mycket BIM, även andra leksaker, virtual reality och sånt. Men idag så tänkte vi skulle snacka om Total BIM då. Och första frågan från mig är säkert, vad är detta då? Och det här har vi egentligen ingen tydlig definition på, utan det här är lite karaktärsdrag som vi ser i framåtslutade projekt i branschen. När man kör all in BIM. Så vi har ett par karaktärsdrag. Vi sätter modellen i centrum. Vi tar all information från ett ställe. En sanning, one truth, single source of truth. Vi ser att man sätter modellen som juridiskt bindande. Det är egentligen en av de viktigaste grejerna i det här konceptet. Vi kör utan no traditional blueprints, no traditional drawings. Rikningslös på svenska. Tegnings- eller teckningslös på franska. Ja. Vi har ju Skavlan på Exit och Skam och sånt i Sverige, så att den lär oss. Och fördelen med det att vi tar bort de traditionella ritningarna, då kan vi egentligen börja förlura lite. Vad är det bästa sättet att representera den här informationen på? Så vi tänker att konceptet innehåller mycket att man jobbar produktionsanpassat. Inte traditionell ritning för sakens skull, utan vad kommer man behöva i produktionen på arbetsplatsen. Det här konceptet ställer ju höga krav på mjukvara. Kanske därför vi är här idag. Gränssnitt, användarvänlighet. För att få det blir ganska mycket mjukvaruorienterat. Men kanske viktigast utav allt är att det handlar om att lämna gamla trygga arbetssätt bakom sig och tänka att framåt innovativt. Men nu har vi nya begrepp, så då kanske man kan gå tillbaks lite till vad vi menade med de gamla begreppen. Och när BIM lanserades så var ju det digital representation, byggnad, anläggning, 3D-geometri, information kopplat till de här objekten och relationer. Så det är en ganska smart modell. Systemer, komponenter i systemen, lite om vilket system man tillhör. Och jag tror att jag kommer att se mer det under andra presentationer. Och möjligheten fanns hela tiden också att vi kan ju skapa ritningar från den här sofistikerade representationen. Men tanken var väl att detta skulle ju lösa och förändra sättet som vi jobbade med informationsutbyte i branschen. Men då ställer jag frågan till dig, Mattias. Blev det verkligen på detta sättet? Nej, det var väl det som vi alla vet nu och som vi inser i branschen också. Tack. Det var ju att vi ville gå mot det här modellbaserade och digitala samlade informationen i en modell. Men vi hamnade någonstans att vi fortfarande var kvar ritningarna egentligen. Och att vi skapade egentligen två parallella processer då. Och det som händer oftast i processen som ni kanske känner igen då, är att man börjar med att jobba med BIM och man trycker ut ritningar. Men i och med att kontraktshandlingen är ritningar så blir det att man bör prioritera ritningarna när man börjar närma sig deadline och ut i produktionen. Och då släpper man modellen och sen det som händer ofta slår ut i produktionen är att man inte vågar använda modellen eller lita på modellen. Och därigenom så går man tillbaka till det traditionella statiska ritningar och tappar det här datordrivna. Om vi tittar på en studie från UK så tittar de lite på hur mycket tid ligger vi faktiskt på att generera ritningar. Då lägger vi 41% enligt den här studien. Vi lägger alltså 41% av vår tid i projekteringen på att bara skapa statiska ritningar. Som egentligen dör direkt när man trycker print. Och mycket handlar om att skapa snygga eller fina ritningar som ska försöka tolkas. Och ser vi på den här grafen då så ser vi ju närmare produktionen vi närmar oss. Då är det bara grönt här. Så då fokuserar vi bara på ritningar. Och det är lite det vi har identifierat då. Är det här verkligen det bästa sättet att representera och visa och stötta de mycket produktionen och senare förvaltning?
Sen har vi den här som är ett bra exempel. Det är här vi hamnar då. Vi gör de här snygga ritningarna, men det är ju någon som ska tolka dem ute i produktionen. Alla här ser ju direkt vad det är. Men sen när vi börjar lägga ihop dem då, så kan det bli ännu svårare då. Och då blir det väldigt klart vad vi faktiskt ska bygga. Medan då har vi ett exempel som i en BIM-modell eller en 3D-modell, så blir det ju mycket enklare att tolka den här. Och man ser de andra disciplinerna och hur man interagerar här. Så oftast gör vi ju fantastiska kollisionskontroller. Men så levererar vi det. Och då uppstår vi kollisionerna ute på bygget ändå. Det var gjort för 1 år sedan. Vi tittade då på om vi kunde få lite egentligen vetenskapligt bevis på detta då. Så vi gjorde en studie där vi hade granskning i 2D i digitalt media. Granskning i 3D och granskning i VR. Och det var ju installation och el som var kategorin här då. Och det vi kan säga då, så testar vi då finns det någonting som NASA använder när de testar sina astronauter uppe i rymden bland annat då, som är cognitive load, det vill säga hur hög kognitiv belastning har det för att ta till det någonting. Så då testar vi den enkäten på 2D, 3D och VR. Och lite som ni ser i resultatet här då, så är det mycket högre kognitiv belastning när det gäller tolka ritningar. Lite lägre när det gäller 3D och minst när det gäller VR. Sen om vi tittar då ytterligare en, hur mycket fel hittar de i den här? För vi hade ju skapat fel i den här miljön som de skulle hitta. Och då ser ni ju även här nere att de hittar ju knappt några fel i 2D. Och problemet här med de här typerna av ritningar är ju att det står höjder och liknande, och det är ju extremt svårt att läsa ut. Johannes gjorde det, jag vet inte, du hamnar på medel eller någonstans, så kanske ett fel du hittar. Medan då i 3D, som ni såg tidigare bild, är lättare, och dessutom då i VR blir det ytterligare lättare då. Att man faktiskt upplever miljön i skala 1-1. Ja, och vi har gjort fler sådana här tester. Det här är från ett examensarbete när man vill testa med yrkesarbetare, alltså professionals verkligen. Hur de kunde extrahera information från olika medier. Och då fick de uppgifter att de skulle ta reda på viss information från ritningsvarianten. Alternativ 2 var från en 3D-modell. Och alternativ 3 var liten specialgjord 3D-modell, annoterad 3D-modell. Och så fick de en viss tid på sig och vissa uppgifter. Och det visade sig att den här annoterade 3D-modellen var det som funkade absolut bäst. Men antagligen det som kanske är mest intressant från den här studien, det var att de har en ganska stark confirmation bias. Så att när vi visade då resultaten, att de här yrkesarbetarna, ja, men du har presterat mycket bättre när du jobbade utifrån en 3D-modell än vad du gjorde utifrån ritning, så var de fortfarande övertygade om att de hade fått mindre tid på sig när de granskade ritningen. Så de är så övertygade om att de fundamentalt ska vara bättre, och det är kanske också en signal varför ibland det kan vara svårt att få branschen och innovera och släppa de här gamla trygga arbetssätten. På samma tema så i en kurs som jag hade för några veckor sedan så tänkte jag så här, men vi testar lite såna här grejer på studenterna då. Och då fick de ett väldigt enkelt, de skulle ta ut mängder från ritning och sen från modell. Fasadarea, det var det enda vi skedde. Och så fick de lite ritningsmaterial. Det var ändå ganska preppat och förberett. Och det intressanta är att facitet var ju från, där hade vi skapat en väldigt förenklad BIM-modell som de kunde klicka på, så fick de ut arean. Det var ju 100% rätt då, ungefär 1200 kvadratmeter. Tog mellan 3 och 10 minuter. De hade aldrig sett de här grejerna tidigare. Just kan BIM-viewen. Sen fick de ritningsmaterial. Det tog mellan en kvart och 50 minuter för dem. Och spridningen var upp och ner ungefär 400 kvadratmeter fel. Alltså plus minus 16%. Och detta var ju bara på en så pass enkel grej som fasadmaterial. Och då tänker ni så här, ja men det är ju studenter.
Ja, men ge dem 1-2 år så kommer de hamna hos er sen i de här projekten. Så vi säger att detta är ett ganska bra exempel på att med modeller så funkar detta mycket bättre. Så då kan vi ställa oss frågan då. Mattias berättade ju där att det lägger ju 40% av tiden i genomsnitt i BIM-projekt på att producera de här ritningarna. Och det är egentligen som vi ser nästan ett sämre material. Så vi spenderar tid och pengar på att ta den här fina representationen och göra det till någonting som är enligt forskningen då mycket sämre. Så det vi har sett egentligen är ju att det sättet vi använder BIM i de flesta projekten idag är ju egentligen mer inte så som BIM var tänkt användas utan mer någon form av hybrid-BIM-variant. Där vi jobbar med modellen och så skapar vi sen ritningar. Men samtidigt så i många fall så lägger vi inte riktigt fullt energi på modellen så att vi kan lita på det. Så att det har vi sett i många fall också att det uppstår ibland liksom konflikten när ritningar och modeller det stämmer inte helt och hållet överens. Och då blir det ännu svårare att få det att flyga på ute på arbetsplatserna. Och ritningar var Teckning, ja precis. Ja. Vi har själva problem med mätning, att det är målning på norska. Det har varit mycket conflicting understanding under åren här när vi har varit i Norge. Men så även om vi nu då försöker på något sätt lansera det här konceptet med Total BIM och det låter kanske att men herregud, det där måste ju vara jättesvårt att liksom flytta hela branschen till att vi bara ska jobba utifrån modellen, så tror vi att det snarare är i någon form av peak complexity med hybrid-BIM när vi ska hålla båda de här grejerna igång samtidigt. Sen så finns det ju mycket coola applikationer som vi kommer se under dagen. Men just vi tror i alla fall att livet kommer bli mycket lättare när man går över till Total BIM. Och bara som ett exempel, här har vi ett annat exjobb när man gjorde informationsleveransgranskning på 3 sjukhusprojekt som var BIM-projekt, men det var fortfarande ritningar som var kontraktshandling. I det här fallet så testade vi IDS, Information Delivery Specification, när man automatiskt kan kontrollera informationsmängden i modellen utifrån en spec. Och det chockerande är ju att det är liksom, i de här modellerna, det är över 80% fel. Informationen är liksom, den uppfyller inte de här kraven. Sen när man liksom börjar släppa lite på de här kraven och kanske börjar titta efter informationen i andra property sets, så börjar den finnas där. Då kanske man förbättrar så att det bara är 70 eller 60% fel. Men det här tror vi då är ett resultat av att här har inte modellen varit juridiskt bindande. Man lägger inte lika mycket energi på det. Och sen blir det ett problem. För att då kan man inte heller lita på modellen och då är det svårt att få in det i produktionen. Och där vi då tror att lägger man liksom modellen som first class citizen så kommer de här felen upptäckas lättare och att man då åtgärdar det. IDS för övrigt verkar vara en nice grej som funkar bra. Sen är det så här, de här hybridutmaningarna, det är inte bara i byggbranschen, de finns i andra branscher också. Jag vet ju i alla fall i Sverige så gillar inte byggbranschen att man jämför med fordonsindustrin. Jag tar äldre exemplet. Vi har ju fortfarande bilfabriker i Sverige och våra kompisar som jobbar där, de säger det att har vi bara ett projekt med förbränningsmotor eller ett projekt med bara batterier så är det väldigt mycket lättare att driva än det här hybridbilprojektet. För då blir det så jäkla mycket kompromisser. Man får inte så mycket batteri, motorn, det är inte så bra. Och vi ser väl kanske lite detsamma, att det blir mycket kompromisser när vi i hybridbilprojekten ska försöka hålla båda de här representationerna igång. Förhoppningsvis så är det nya standardkontrakt runt hörnet på gång i Sverige som vi hoppas ska underlätta med detta. AB25 hette det från början, det blir kanske AB26 allmänna bestämmelser som vi tror ger nya förutsättningar för att faktiskt göra det lättare att köra Total BIM-projekt. Där digital modell har fått högre status än beskrivning och ritningar. Och om du pratar med någon som har varit med och tagit fram de här grejerna så skulle man nog nästan kunna säga att med digital modell så menar de egentligen det här Total BIM-konceptet.
Så att har man en 3D-modell där man gör lite kollisionskontroller på i projektet så räknas egentligen inte det som digital modell. Så här hoppas vi då att det här kan leda till att det blir lättare, i alla fall i Sverige, att implementera Total BIM. Så då är vi tillbaka till det här vad vi sa. Och egentligen kanske skillnaderna, men det är så vi ser egentligen Total BIM, det var nästan det som BIM ursprungligen utlovade. Men det vi fick då var mer hybrid-BIM, och nu hoppas vi att Total BIM kan vara det som vi egentligen skulle använda det till. Och Mattias, jag tänker att du tar lite dels varför vi behöver detta för att lyfta branschen och lite konkreta exempel på lite projekt. Ja, nej, men nu har ni fått lite exempel både på de statiska ritningarna och vad det är problematiskt det är. Men lite om vi tittar på branschen. Det här är en gammal forskningsrapport från 2013. Det var någon från 2018 som visar liknande. Men intressant det här då. Det här är alltså en rörentreprenad, arbetstid ute på byggarbetsplatsen. Och ni ser ju, i Sverige har vi extremt bra effektivisering. Där vi har hela 8-13% av den tiden vi är ute på byggarbetsplatsen levererar vi ett värde. Och det är det jag menar då. Där har vi, om vi nu går ifrån ritningar och egentligen tänker vad är det för information ni faktiskt ska ha för att bli effektiva ute. Då har vi väldigt mycket tid att plocka här. Så ni ser förberedelsetiden, ja, men mellan 40-60%. Icke värdeskapande tid. 23-50%. Och det var ju lite det vi pratade, eller så jag nämnde tidigare då. Om vi har kollisionskontroller i våra BIM-system och sen levererar ritningar. Det är här den ligger då, när man börjar installera fel ute på byggarbetsplatser. När man inte ser de andra disciplinerna, man bara sätter sina grejer. Och sen får man börja riva. I Norge kan vi väl säga, där har ni ju täktplanering, en sån grej som kan hjälpa. Systematiskt färdigställande, det är ju mycket här ni jobbar egentligen med det. Men även just när vi börjar jobba med vad är det för information de faktiskt behöver för att bli effektiva. Så det finns ju extrema potentialer att förbättra sig. Så här kommer lite exempel som vi kan koppla till detta då. Så ni kan ha den här bilden i bakhuvudet. Så kan vi se hur mycket vi kan kanske dra ner här. Så ett exempel, vi hade ett exjobb för 2 år sedan snart då, Resa. Han jobbade på installationsföretag och hade det här som projekt. Så han ville testa och jämföra traditionella sättet med ritningar med ett BIM-baserat eller Total BIM-baserat. Och som ni ser på bilden här nere då, så valde han då jämföra gula stråket här med det blåa som är liknande. Och så ville han göra en jämförelse då mellan att jobba traditionellt versus Total BIM-baserat då. Så det traditionella sättet som de gjorde på hans företag, det var pappersritningar. Och sitta med pennor egentligen och egentligen räkna de olika komponenterna. Gentemot det modellbaserade som man testade då. Där hade han StreamBIM, fick reda ut lister, tog in Excel och mängdade den vägen då. Skillnaden var detta då, när han mätte tiden. Det var att det tog en halvtimme när han körde modellbaserat med StreamBIM och Excel. Och 40 timmar när han körde traditionellt med ritning. Så vi kan väl säga att det är 40 gånger, men det här kan ju 80 gånger. Men vi kan väl, han får ta kaffe där eller någonting också då. Får räkna med det. Och sen det andra som var intressant här. Det var även att han fick ju sämre och inte lika detaljerat. Där de här anbuden, eller kostnaderna, skilde sig 8%. Där han hade egentligen missat saker i det traditionella sättet att jobba då. Där han hade missat komponenter här. Vilket gör då att det var lite som slutsatsen var att de hela tiden gick lite back på sina projekt. Utan att veta vad. Men att det här kanske är anledningen då. Så vi gör det inte snabbare bara, utan vi gör det även bättre. Och vi kan ju tillägga det att Resa, han jobbade som montör innan, så att han är egentligen van också med ritningar. Det var ingenting som var helt nytt för honom. Och det intressanta nu då, nu har han börjat jobba då på
ett av installationsföretagen. Och de har bestämt sig att de lämnar inga anbud på jobb som är traditionella ritningar längre. De säger att de kan lämna 20 anbud gentemot ett. Så ett sånt här anbud motsvarar 20 anbud när de har modell. Och dessutom får det mer exakt då. Det andra han gjorde då, som ni förstod, det var ju styckning och beställning. Där vi egentligen får noggranna listor, planering. Lite kopplat till, om vi går tillbaka till den här bilden. Här kan vi plocka ut hur mycket vi faktiskt behöver i den specifika taktzonen, leverans, vilken vecka och liknande. Jag kommer komma tillbaka till detta senare. Och dessutom så skillnaden ute på bygget då, där det traditionella sättet, där de fick väldigt mycket spill gentemot när de då mer exakt kunde jobba då utifrån modellen. Om jag tittar lite på Johannes projekt, byggstyrning, hur de har drivit sina projekt de senaste åren. Vi har ju en artikel som ni kan läsa om det, om Celsius bland annat och Lumin. Men lite det vi tog tidigt, egentligen byggstyrning i det första projektet, Celsius-projektet. Det var ju egentligen att lite gå tillbaka till vad egentligen Resa gjorde. Där vi egentligen tog fram mängderna som alla fick sedan lägga anbud på. Och att man la då pris på applister per komponent nästan utifrån modellen då. Och då blir det ju att alla de här, som vi såg då, de här 40 timmarna. Och så gånger de som faktiskt lägger anbud här. Det är ganska mycket tid som bara slösas i anbudsskede. Men det vi får här är också att vi får mycket bättre anbud. Och i era fall så fick ni fler anbud också. Så lärdomar där, det var ju fler och jämnare anbud. Mängning och platsbestämning för logistik. Och platinarie och taktplanering där. Eran 70-0-process. Eller 14-0 också som ni kallar den. Mindre risk som vi visade. I ert fall när vi intervjuade projektledaren från Vasakronan. Så hade han räknat med 12 miljoner mer i anbud på installationer. Men lite feedbacken från entreprenören här då. Det var att i förra projektet hade de ett kaosprojekt. Medan när de kom in i Johannes och byggstyrningsprojekt så kände de en trygghet. Det var både logistiklösningar, det var mängder, det var ordning och reda. Så de valde ju att lägga sig mycket lägre då än vad de hade räknat med. Sen resultatet också, det var ju streambeam som användes ut på plats. All kommunikation via BIM och informationssystemet. Och att här har vi i framtiden en jäkla möjlighet att få ett datordrivet arbetssätt. Och ta vara på den här datan då. Får vi en bra informationsstruktur här så kan vi börja jämföra mellan projekt. Och kanske hitta de produkterna som inte funkar. Eller vad är det som lär oss så vi inte börjar från nytt varje projekt. Och här var ju mycket jobba med arbetsberedning, checklister kopplat till objekt då. Och sen är det ett nytt mindset som sagt. När vi inte har några ritningar, ja, men då är det ju att vi får egentligen yrkesarbetare själv för att ta sina mått ut i produktionen. Eller produktionsvyer då. Och skillnaden här gentemot det här ritningsbaserade. Här kan man ju faktiskt ta exakt var man är på byggarbetsplatsen. Och det är ju ingen projektör som bestämmer var snittet ska finnas. Utan det är ju yrkesarbetaren som då bestämmer. Jag vill ju ha snittet här och inte här. Hänger med? Och därigenom så kan vi få mer exakt förhoppningsvis. Och att vi slipper det här omarbetet som vi såg på den här sliden med icke värdeskapande tid. Det andra, det här är från Lumin-projektet, byggstyrning. Där fokus också var på information, integrera den, produktblad, RSK-nummer och hela den biten. Och därigenom så kan man ju enkelt då, det var ju lite detta Resa gjorde då, att
Han kunde ju enkelt mängda och sen koppla till produkten. Vilket underlättar då både i produktion, avrop, inköp. Men även då för att få till den här effektiviseringen. Så bara genom några knapptryck så fick vi att det är 118 stycken. Och här kan vi göra egentligen materiallistor, komponentlistor och sen exportera till Excel. Och det var exakt det då Resa gjorde. När han testade vidare. Så har vi i Sverige då RSK och E-nummer. Så finns de i de här kalkylsystemen som man kan koppla ihop. Så då har vi ett kalkylsystem här för anbud då. Och därigenom då så kan man nästan semautomatiskt genom att plocka ut mängderna från Streambeam, lista in i kalkylsystem, ha anbudskostnaden på en halvtimme då. Samma då när vi testade ut i produktion, för vi har även testat det här med avrop och inköp. Och då kunde vi göra liknande sätt. I det här fallet så testade vi då Symbro, Ahlsell, Lindab. Och även här då så kunde vi egentligen, hade vi en strukturerad information så kunde vi göra inköp direkt från deras inköpsportaler. Och mycket det handlar om det är att oftast när de gör sådana inköp så kan det bli att de missar grejer och då får de köpa in sen. Och då är det 3-5 gånger dyrare att köpa in. Ja, och vi fortsätter med lite byggstyrningsgrejer här. Här är det här Lumin-projektet som Mattias pratade om. Som var mycket fokus på återbruk och LCA-beräkningar för hela projektet. Och det i sig är ju superintressant. Där de började med att bygga någon form av baseline-modell. Så här mycket CO2-footprint kommer vi få om vi bygger allting nytt. Och sen så kan man börja ersätta det med återbruksgrejer och sen då under projektets gång se hur detta utvecklar sig. Och det hade ju varit väldigt svårt om man gör det manuellt utifrån ritningsmaterial eller om man inte har ordning och reda på modellen. Men det som är intressant är att jag och Mattias fick nöjet att gå VDC-kursen det senaste året här via VDC Norway. Och då fick vi avslutades det med en liten träff på Stanford. Och då träffade vi lite andra forskare som höll på att titta på liknande grejer. Och då var ett ganska bra exempel när de hade tittat på att göra LCA-beräkningar från ett traditionellt projekt. Typiskt amerikanskt projekt egentligen med, de hade BIM. De bimmade projektet men det var ändå väldigt mycket ritningsmaterial. Som gjorde att när de skulle ta ut mängderna för LCA-beräkningen så kunde de i slutändan bara få ut 11% av mängderna från BIM-modellen. Medan när vi tittar då på Lumin-projektet motsvarande där så kan man egentligen ta nästan 100% av mängderna direkt från modellen. Och det vi ser också i alla fall i Sverige är ju att nu har vi en viss typ av när man gör den här klimatdeklarationen så är det ett begränsat antal, det är inte hela bygget som är med. Men det är på förslag här nu att i 2027 i alla fall så ska man börja ta med installationer och massa andra komponenter. Så att det kommer bara bli att det är mer grejer som ska in i den här klimatdeklarationen. Och då blir det ju väldigt svårt att motivera om man inte kan ta allting från modellen som vi då får med Total BIM. Och det var vi lite nöjda också när vi kom ner på Stanford och VDC och Martin Fisher så kunde ändå vi visa lite coola Total BIM-grejer faktiskt. Så att ja, Norden ligger bra till där måste jag säga. Tack vare er som jobbar med de här grejerna. Vi är ju bara de som presenterar det och det blir nöjda för också. Så att om vi försöker summera upp här nu lite då. Huruvida vi kan se att detta ger en effektivare arbetsprocess. Om vi tar det här exemplet egentligen med den här forskningsrapporten som hade några år på nacken. Där vi såg att det kanske inte är så jäkla mycket värdeskapande tid på arbetsplatser. Och sen spelar det spelar ingen roll om det är kring 10% eller om det är kring 20% eller om det är 30% till och med. Det finns fortfarande förbättringspotential. Och du ser ju att med Total BIM
så har vi möjlighet att kanske göra mer förtillverkning. Det såg vi inte alls lika mycket spill. Man kan planera det bättre. Och egentligen skapa effektivare montering. Så att värdeskapande tid kan vi öka. Samtidigt som vi kan minska då tiden som vi behöver lägga på förberedelsetiden. Vi får effektivare mängder direkt från modellen. Och samtidigt så har vi ju förhoppningsvis så ger Total BIM att vi kan lättare förstå och kommunicera kring de här grejerna för att vi inte gör misstag och behöver bygga om. Det var ett par sådana exempel i Resas projekt också. Och de här små grejer som inte vi hade någon aning om också då, va? Men när man inte har kunnat planera detta ordentligt och måste beställa vissa komponenter på kort tid, då blir det så jäkla mycket dyrare. Så att vi ser ju att i detta caset så ser vi definitivt att Total BIM kan hjälpa till. Och i andra case, som inte minst allting som Johannes och Byggstyrning har berättat om där också, har vi också ganska tydliga data. Man kommer säkert berätta lite mer om detta senare idag. Jag tror det vi kan lägga till här, nu har vi bara tittat, det här är bara i produktionen också. Men om vi ser det till ett företag då, ni kan prata kanske med, tänker på Gustav här nere. Jag menar NCC gör ju lite den resan nu att försöka gå mer mot datorinformerat och datadrivet då. Får man samma projekten, samma struktur och information, så kan man ju när man börjar jobba på det här sättet kunna lära sig mellan projekt också. Så att man inte börjar från nytt varje gång. Och det är ju där kanske framtiden med AI och hela den biten kommer egentligen bygga kunskap för dem ute i projektet. Så att Så vi tänkte att det var Rockwell. Vi har en bättre Rockwell faktiskt.